Vad är det för något? Plocka blommor. Åh, är den till mig? Tack. Jag filmar dig. Hittar du en pinne där? Det var du inte, Emil. Försök igen. Fan. Woho! Är det kul, Emil? Ska du sova nu? Middag? Inte sitta på den. Ska du sparka till mig ju? Men du. Är du beredd? Nej, sparka till mamma. Bra, Emil. Nu kommer den. Bra. Nu kommer den igen då.